Så är jag. Vad ska vi kalla det här då? Söndagsträff med Vitalis Media Trade, Lennart och Angelica och Øystein Rønne. Inget specifikt, va? Men vi har ju våra reflektioner som vi ville gärna ta upp. Sverige börjar närma sig att delta i krig för första gången på flera hundra år. Och det är ju då självförvållat av den här sittande regeringen och inte minst den här försvarsministern Pål Jonson. När vi trodde att Peter Hultqvist var värsta krigsmånglaren på jordklotet så fick han en värre efterträdare som verkar tycka att det är jättebra nu att vi ska skicka ammunition och förbereda oss för att skicka soldater till Baltikum och vi ska in i NATO till varje pris oavsett vad det kostar. Ja, vad säger vi om allt det här struntet? Ska vi börja med Lennart och Angelica där nere? Ja, vansinne säger jag bara kort och gott. Vad är det som pågår? Vad är det de vill? Ja, jag kan tillägga det, vad det är ju det här att man ser ju så tydligt nu, alltså det går ju inte att missa detta. Man ser ju att det finns en agenda som är byggt sedan lång tid tillbaka. Ja. Och det värsta är att nu går det fortare, fortare, fortare. Alltså nu gick det inte så jättebra det här med NATO-medlemskapet där. Då kör vi på ändå, du vet, nu är det 15 akter som ska skrivas på här och EU inblandat också nu då, både Sverige via EU och NATO då va. Alltså det är krigshandlingar de kommer skriva här, alltså kontrakt då på hur vi ska. Alltså det är helt vansinne och det som är mest mörkare då, det är ju det svenska folket inte vaknar och ser detta. Nej. Det tycker jag är det Nej, värsta men tycker alltså jag. den folkopinion som hittills vi har lyssnat på. Vi har ju till exempel en fråga på knapptryckarnas hemsida. Ja eller nej till NATO? Och de som har röstat där, det är upp mot 5-7 000 tror jag som har röstat. Då är det 89% säger nej, vi vill De inte säger vara nej. med i NATO. Och det är en Nej. ganska bra opinionsundersökning när vi har ett så pass stort underlag. Om Sifo eller Ipsos eller någon sån här gör, de frågar drygt 1 000 personer. Tusen. Vi får ju över 4 000 i alla fall som röstar på knapptryckarna i olika frågor. Och då är det en ganska tydlig och ganska väl statistiskt Ja. dokumenterad opinionsundersökning. Ja. Men Ja, det verkligen. Det säger en hel skiter del. man i, va? Och vi försöker publicera de här omröstningarna på knapptryckarna på olika kanaler. Men det är svårt att bryta igenom den här muren av vi har ju mediamonopol, va? I Sverige och den är väldigt svår att knäcka. Öysten kanske har någon synpunkt på det där, jag vet inte. Vad säger du? Nej, en del skulle kanske vända sig på något sätt om man är fast i de gamla traditionella klassiska fällorna så att säga. När du sa det här med att de här opinionsundersökningarna som har gjorts i regi kan man säga då, utav knapptryckarna och specifikt då den här frågan om NATO då, för att ta ett exempel. Då är det kanske, ja men det är ju liksom 4 000, det är ju deras medlemmar ju som röstar kan jag tänka mig då att en del försöker raljera om. Men grejen är ju den att vi har ju inte något partiprogram där vi går till val och vi säger nej till NATO. Vi har ingen aning om, vi vill, och jag vet att Ulf Bergstrand satt i studion, Exakt 24 studio tror jag det var, och där var det en kille som var knapptryckare, han sa det, jag tror det var NATO-frågan i alla fall, eller det var kärnkraft kanske det var, men det var i alla fall, de var helt olika uppfattningar, men han stod för den, och det är ju det som är poängen, folkets röst. Det är därför vi inte har något partiprogram. Vi ska inte från början diktera, rösta på oss om ni tycker så här. Utan vi lyssnar på er, vad ni vill ha. Och sen så försöker vi så gott vi kan genomföra det i den parlamentariska situation som finns just vid det tillfället. Och därför så håller inte det argumentet de som försöker ironisera eller raljera över att det är bara knapptryckare. För knapptryckare tycker väldigt mycket olika i olika frågor och det är själva poängen med idén med knapptryckarna, att folk ska, en riktig demokrati alltså. Och dessutom är ju alla välkomna att rösta, även de som inte är eventuellt medlemmar eller sympatiserar med knapptryckarna. Man kan ändå göra sin röst hörd genom att rösta. Det tycker jag är en stor poäng, va? Därför så
uppmanar ju folk att gå in och kolla då på knapptryckarna. Du får rätta med Håkan där, men det ligger väl på deras hemsida eller på Facebook, jag vet inte vad det är. Det finns ju knapptryckarna på internet, sen finns det en Facebook-sida, det är lite splittrat än så länge. Men vi kommer att konsolidera till .se då så småningom. Och jag vill säga det också, att det är viktigt att vi uppmärksammar Lennart och Angelicas projekt MediaTrade. För det är mångt och mycket liknar lite grann vad knapptryckarna har getts ut på att göra. Alltså ni naturligtvis som webmasters för eran sajt bestämmer ju ni innehållet. Men det är väl fritt fram för vem som helst att säga att titta här, jag har en webbsida eller en podd eller en kanal och höra av sig till er och komma med där. Definitivt. Någon olika, eller rätta mig om jag fel där, Lennart och Annie. Nej, det var helt rätt där, Håkan. Så jag vill bara tillägga att alla är välkomna. Det är sagt som det är någon svensk kanal eller tips om någon kanal, skicka hemsidor. Och det är även, om man säger så, små hemsidor, men att någon sitter och gör specialarbete som är superviktigt, kanske lyfta fram. Alla är välkomna, podcast och framförallt även då events, alltså ja, föreläsning, det kan vara en demonstration. Ja, det är jätteviktigt att samlas på stället. Vi har ju märkt att det är jättesvårt att få ut informationen om man till exempel söker polistillstånd till någonting eller det är någon jättetrevlig sammankomst eller något liknande. Det är skitsvårt att få ut informationen. Och där kan ju ni ha en viktig funktion i att man kan lägga på eran flik events, va? Skicka in det. Det spelar ingen roll om det är kaffemöte för pensionärer eller vad fan det är. Bara nej, det skicka in det bara. Ja, exakt. Som är relevant om man säger så. Mm. Och vad säger jag också med knapptryckarna där nu då? Att, jag tycker det är viktigt också här att hur den är, knapptryckarna startas. Alltså man gör någonting. Det är samma vi också har startat MediaTrade och även nu med Jutkanon Vitalis. Då, va? Man gör någonting. Att man inte sitter på sin kammare och bara tycker och tänker utan man gör någonting. Det är det jag tycker är det viktigaste. Och nu har vi kommit så pass långt i utvecklingen här exempel att vi samarbetar, vi samverkar allihopa och det här är ett tydligt tecken på att vi sitter här alla fyra liksom. Vi har ju ett gemensamt mål att liksom upplyfta, försöka komma framåt på något sätt, va. Jag tycker det är jätteviktigt att vi ger de signalerna då, vilket vi nu tydligen gör här då, va. Och det har vi gjort sedan tidigare då. Precis, vi tänker fred. Ja. Precis, fred ja. Ja. Lugn och ro, harmoni. Mm, harmoni ja. Vad tänkte du säga framåt? Och då tänkte jag, vad är det vi går framåt mot? Jo, fred, kärlek. Mm. Jag skulle vilja, jag klipper bara in här. Jag vet inte om vi ska rycka upp handen, Håkan. Nej, vi är så på nu så det är bara att hoppa in. Ja, exakt. Jo, nej, men att jag vill också verkligen vara med och promota MediaTrade och även YouTube-sajten Vitalis, som du sa. Eller, ja, men det finns ju på Swebtube också, va? Ja, både YouTube och Swebtube. Ja, jag menar, det, man måste lyfta fram det positiva. Som du sa, vi gör i alla fall någonting. Men alla kan göra någonting. Men jag tror många känner så här att ja, men det jag gör, det lilla jag kan och kan göra därmed, det tillför liksom, det betyder ingenting. Det är ungefär som att om jag lägger min röst på knapptryckarna, fan, då kommer jag ändå inte komma in. Så jag lägger min röst på något annat ställe. Mm. Det är det här syndromet egentligen som är en katastrof, tycker jag. Att folk inte tror på sig själv. Och att de inte har en övertygelse som man måste följa. Du måste följa din övertygelse. Det är inte säkert att det går igen nu, va? Men sakta men säkert stiger det. Går uppåt, va? Jag har min kanal i flera år nu vid det här laget, vilket jag själv inte begriper hur fan tiden går fort, va? Ursäkta svordomen där. Och många andra också. Men jag vill verkligen också själv slå ett riktigt slag för era kanaler här nu, Lennart och Angelica. Och jag vill lägga till en personlig uppfattning, va? Jag tycker att ni bägge två, va? Ni är så trevliga, ni utstrålar seriositet och övertygelse och godhet. Ni är goda människor och i min värld så är det jätteviktigt. Och det är inte alla som är, det är inte alla som är, lite virriga så här också. Ni är väldigt sansade, lugna och sakliga, korrekta. Och det ger ett förtroende
Och därför kan jag säga så här, titta på ni som inte har gjort det på den kanalen, på de kanalerna. Så förutom att det är ett bra verktyg för att samla alla och ena, så tycker jag att det är jätteviktigt. Det vill jag säga, jag vill framföra det, för det tycker jag verkligen, om man jämför med många andra kanaler, så är det definitivt så på det viset. Ja. Mm, tack för de fina orden, Öystein. Ja, och tack så jättemycket. Ja, och det är det vi vill ha också. Vi vill att det ska vara seriöst och vi vill vara stabila. Ibland har vi massa uppslag på saker vi ska göra, exempel. Men så känner vi så här, nej, nu tar vi lugnt här och reflekterar på detta och ser lite vad som händer och så här. Så att, ja, visst, precis. Och vi vet också hur svårt det är och det här att alltså, hålla balans i tillvaron och, ja, och hålla kärleken. Alltså, vi är bara människor vi också. Ja. Men vi har gjort våran resa och vi har kommit dit som vi är idag. Mm. Eller hur? Mm. Ja. Det är bra. Så att det är inte bara lätt heller att vara människa och allting ska bara ordna sig. Vi blir influerade av allting runt omkring oss. Ja, det är mycket som händer. Så det är inte konstigt att det är krig i världen heller. Men det är ju det hur vi ska göra för att hitta en lösning. Och det är väl det som vi kämpar för att ja, vi vill ju att det ska vara fred på jorden. Och det är det ni jobbar mycket med också då, med, som på ert projekt med lunchklubben, som jag kan bara berömma och säga fantastiskt. Ni är liksom kort och koncist och ni har information, ni har kunskap. Och att ni inte bara liksom raljerar utan tvärtom. Alltså det är fantastiskt. Det är 15 minuter, 20 minuter ibland, va? Eller ja, till och med 10 minuter ibland. Det tror jag inte, för Öystein har behov att prata också. Hon skojar till lite här nu på en söndag. Nej, vad var det skämt nu då? Men det är för runt 15 minuter om man säger så. Kort och koncist. Ja. Man får reda på information. Exakt. Och det säger jag till alla. Det är bara att titta på er också. För det är, ni jobbar också för det goda. Va? Ja. Sist vi pratade Håkan här också. Vi hade en inspelning där. Och du har också gjort ett fantastiskt arbete och försökt att samla och ena. Och jag känner ju till det sedan lång tid tillbaka liksom, vad vi har gjort på olika sätt och sådär, va. Och det är allihopa här, alla fyra här i alla fall, vi jobbar ju för det goda, de ska se ut, ska se så, de ska vara så banal. Men vi gör ju något, alltså, vi vill ju framåt, vi vill informera, vi kommer med kunskap. Visst, det gör vi också, att vi kanske hamnar i lite negativa och sådär, va. Men vi försöker ju hitta lösningar, alla fyra här, va. Och då tänker jag så här att det med samverkan också, att vi visar på, kolla här. Här sitter vi i naturligt samtal alla fyra här och pratar om viktiga saker. Så tänker jag att det kan ju ge spridning till de som sitter och tittar och lyssnar nu också. Ja, precis, att du flickar jag in det lite grann. Alltså vi vill väcka varandra. Alltså tänka, ta över sitt eget ansvar. Vill jag gå ut och kriga? Vill jag ta ett väl? Vill jag verkligen ta död på en människa? Vill jag se den splittras och tarma som bara flyger här och där? Alltså, bara tänka till var och en. Konsekvenstänk på andra ord. Och sen, så tackar jag er också för att ni är så himla bra. Ni, era röster, alltså det är så skönt att lyssna på er, tycker jag. Och ni är väldigt informativa och ni pratar också från hjärtat och så. Så att jag vill också säga det till både dig och Öystein och Håkan. Ja. Ja, tack. Men vi har ju verkligen hittat ett sätt va, att vi, både jag och Öystein är bra på att få fram information som inte är så lätt att få fram. Nej, precis. Och jag kan då spinna på det och så har jag en del kontakter utöver det. Och om vi har bestämt oss för att vi har gjort jättemycket om både Estonia och om Nord Stream och så vidare. Och där har vi lyckats gemensamt gräva fram sån information som absolut inte finns i mainstream media. Nej. Och det har ju gjort våra program ganska populära. Och man ska inte underskatta, om vi säger så här, det programmet vi gjorde tillsammans, Lennart och Angelica häromdagen. Det är 3,500 som har tittat på det. Det kanske inte är som, det är inte så jävla mycket. Men tänk dig själv, jag är på en hockeymatch på Johanneshov. Och det är 3,500 i publiken. Det är en jävla massa folk. Så det har större impact än vad man tror. Så alltså, vem som helst med väldigt små resurser kan göra någonting. Det vill jag uppmuntra folk att göra. Ju fler som gör såna här saker, ju bättre. Och det är absolut inget konkurrensförhållande som råder. Nej, nej, nej. Det är bara knapphetsteoretiker som skulle säga så. Och knapphetsteoretikerna, de tror att om jag har pengar, då har jag tagit det från någon annan. Men det stämmer ju inte. Jag har tjänat pengarna genom att göra någonting i så fall. Alla som har ett lönearbete eller presterar någonting, de tar inte från någon annan, utan
som producerar någonting, va? Så att jorden är egentligen ganska rik, va? Och jag menar, det finns tillräckligt för alla. Det är bara det att vi har politiker som har bestämt att man ska fördela det här på någon jävla korkat sätt. Som är att beskatta folk och hålla på. Det var väl filosofiska tagning på det hela. Ja, men det är viktiga saker där. Exakt. Jag bara tillägger det också, Håkan, att som du säger, att alla kan göra någonting. Jag tänker så här, och vi pratade lite om det förra gången också, att det är inte så att alla behöver starta en YouTube-kanal eller vara på Swemtube eller någonting. Man jobbar i bakgrunden. Det kan vara så enkelt bara att sätta upp skrivaren och sätta upp på anslagstavlan på sin ICA-butik. Alltså, att man väcker folk. Alltså, man kan göra alltså det här lilla. Va? Och tänker man lite också inne på just den också med röstningen då, att tänker, ja, det spelar ju ingen roll om jag gör det ändå, för det blir ingen förändring. Alltså, har man det mindsetet då kan vi inte gå vidare, men alla gör någonting. Alla kommer, och folk där ute är så finurliga, de kommer på saker. Det kan vara att sitta i lunchrummet och våga ta steget och stå för de som tycker och tänker istället för att hålla med. Säg det här istället, exempel om någonting de vet om då. Alltså, men så det stämmer inte, säger du liksom. Våga stå för dig själv. Så förstår jag att det kan vara väldigt svårt, va? Men man kan ta det i små, små steg hela tiden. Mm, exakt. Det är jättebra tänkt där. Precis var min andemening också, just vad du säger. Så att du sa det liksom i ett annat ordalag, men precis samma sak. Och jag menar, Östen har ju hållit på länge med sin YouTube-kanal. Det är liksom hans sätt att nå ut. Och sen har vi liksom varit bekanta med varandra under en längre tid, va? Och vet att vi ungefär står på samma våglängd, om man säger så. Och det har ju funkat jättebra med våra lunchklubbar. Jag är ju oerhört glad för det samarbetet. Va? Och för att förut satt jag ju så, hallå, är du utan från kajutan helt själv? Och det kan ibland, det känns lite märkligt liksom att hela tiden vara på egen hand. Och så det här med att bjuda in lite folk och ta ett sådana här samtal, det är ju för mig oerhört skönt och givande så här på en söndag. Ska bara vara med. Ja, får jag som. Ja, jag tänkte lite på det också. Han har ju stått flera minuter. Vad har hänt med dig? Ja, ska ta han först kanske. Jag tänkte, det är ju inte vanligt. Nu ska jag ta med tusan vara tyst och se någon som reagerar. Nej. Eftersom nu bjussar du på det, Håkan, då säger jag bara så här. För du sa, Lennart, så här, liksom att kanske var lite banalt. Jag pratade om det goda också, va? Det kanske man säger. Många tycker att det är så här jävla... Det är sån här religiös tomte liksom, ungefär, va? Det är, alltså, grejen är den att det är inte banalt, utan det är egentligen ofta det enkla som är det som alltså som vad brukar man kalla för, att det utkristalliseras utav det enkla, de rätta svaren också, i alla fall de tydliga svaren. Och jag brukar använda uttryck som snälla människor också, inte bara goda, utan människor som vill gott. Och de som krigar, de vill fan i mig inte gott, va? Och det är inte min värld. Och snacket om att, ja, men annars dödar de oss. Och det är ännu värre. Nej, det håller inte. Men det är inte sagt att de är onda människor. Men de är inte goda människor i min värld. Och de är inte snälla människor. En snäll människa skjuter inte ihjäl en annan människa. Om det är direkt självförsvar då, typ. Så att jag tycker att man behöver inte skämmas för det. Och därför försöker jag liksom oftare använda uttrycket som goda människor. För att de som sitter idag och styr Sverige, de är i min värld, de är onda människor. Det är inte bara att de är osnälla, de är ondskefulla människor. Och hur de har blivit det, och det ursäktar inte de i min värld, faktiskt inte, om det skulle finnas en sån ursäkt. De är i min värld ondskefulla. De stjäl från våra medborgare pengar, skickar dem utomlands, köper vapen för dem, man vet att folk kommer att dödas, och ena med det tredje. Till fattiga länder i EU, va? Ja, det går så, som du sa, Håkan, sist med den här, vad heter han nu, Hansevik, eller vad det är, hans video, det är jättebra. 150, jag visste inte ens om det, 150 miljarder till typ till EU för att Spanien ska kunna gå ner på 4-dagarsvecka. Alltså, Sverige, de kan inte ens hålla gatorna via från kriminalitet på grund av att de har gjort sig av med alla pengar. Och kronan rasar värde. Så det vanliga styret över Sverige,
Det skiter man i, det är uppenbart. De kan inte skylla på någonting annat. De skor sig själva och skiter i det hela. Och då är man i min värld, för att knyta ihop säcken, då är man ondskefull människa. Då har man inte där att göra i riksdagen överhuvudtaget. Alltså. Det vill de inte erkänna såklart. Men det finns väldigt många goda människor, snälla människor. Och de vill jag säga, stäck på er, ni är fina människor och ni kan definitivt göra skillnad, om man säger. Och vi har pratat om olika knep, eller vad säger då. Alla behöver inte starta en YouTube-kanal som Lennart sa också. Men man kan faktiskt, man kan skriva mejl eller skriva brev och posta i brevlådan. Fortfarande så finns den möjligheten, men ta den snart bort också. För de vill kontrollera dig. Så att, nej, gör det. Skriv till makthavare eller bara till, även om det inte är någon du känner. Skitsamma, det är okej. Och för att få en reaktion, många... Alltså, är det tre stycken som gör det, då kommer de att skita i det. Men ju fler, desto bättre, kan man säga. Och hur många som behövs, det vet vi inte. Men man måste säga ifrån när man ser att det här går åt pilsvängen. Ni gör inte vad ni ska göra. Då måste man säga ifrån. Det är ens mänskliga och demokratiska skyldighet till och med att faktiskt göra. Ja, jag stannar där. Ja. Nej, men skicka brev helt enkelt till myndigheter och till riksdagen och regeringen. Och, ja, kommunalpolitiker och vad det kan vara. Ja. Faktiskt. Kontakta dem och prata med dem och få dem att ja, lyssna på din åsikt. Jag tror att det är väldigt mycket enklare att göra det också ganska lokalt. Va? För att när det gäller riksdagen, de är så fjärran från medborgarna så att det blir lite svårare. Men bor man i en lite mindre kommun eller någonting och upptäcker såna här galenskaper som kommunalpolitiker är kända för att kunna hitta på, då är det nog lite enklare att nå fram brevledes till exempel just till ett lokalt styre. Så det kan ju vara en bra idé att engagera sig lite grann där man bor. Va? Och när man bor i Stockholm blir det lite... splittrat, va? Det är mycket folk och det är olika kommuner hit och dit, men om man tar här, jag vistas ju just nu i Nyköpings kommun, det är ju en liten sörmländsk kommun, men de håller på med samma vansinnen som alla andra. Så, men det här, däremot har man inte beslutat här just i Sörmland att bygga en massa konstiga vindsnurror, det har man varit lite försiktig med, så att på så sätt har de har inte förstört landskapet än här, utan det är öppna landskap, kan man säga, som uppe i Lundell sjöng om. Ja. Öystein ville peka på något. Ja, alltså, egentligen, men du sa vindsnurr, bara innan jag glömde bort det. Vi ska ha ett block här framför mig. Så Danmark, de har ju plötsligt stoppat en jäkla massa havsmöller, som man säger, alltså vindsnurrprojekt. Det har varit något mycket skriveri om det. Nu läser jag bara lokaltidningen här i och för sig. Men, och då har man skyllt på EU, va? Att på något sätt att det skulle strida mot EUs regler, va? Jag tror inte att det är så, utan jag tror att de har fått riktigt kalla fötter, dels den ekonomiska sidan av vindsnörerna, den här bluffen att det skulle vara, men även det miljömässiga, det här med, som vi har varit inne på tidigare, med PFAS i propellerbladen som lägger sig i vattnet, som sedan driver upp skum, som driver upp i molnen och sen regnar det ner på land. Alla ekologiska kycklingar i Danmark, alltså ägg, förlåt, ekologiska ägg, ekologiskt tror jag beror på att de är ute och pickar på marken, de är belagda med, det är inte cellförbud på dem, däremot mycket kött, men däremot så har de förhöjda halter av PFAS som är bland det värsta jävla giftet som man kan råka ut för, hur mycket sjukdomar som helst. Visserligen håller man sig fortfarande under nuvarande gränsvärdet, men det gränsvärdet, det har sänkts för inte så länge sedan. Det har varit högre och det borde egentligen sänkas ännu mer. Själv har jag ju bytt ut nu, jag har ett massivt projekt, det kan man tycka, det är inte så stort, va? Men allt som är plast i mitt hus, det åker ut. Jag hade en teflonbokpanna från Itala, ganska schysst. Slängde jag, köpte. Ja, just det. Där har vi boken. Ja, redan Tuvheden. Ja. Tuvheden, skrivit, ja. Och alla slevar, allting, det åker iväg. Antingen rostfritt aluminiumsmaterial eller också trä. Senast idag köpte jag en träslev på Lidl för 25 spänn. Jag ska inte ha någon plast kvar alls. Så, två stekpannor bara rök. Det var det enda jag hade med någon beläggning till plan, va? Sen, för att slippa bara undersöka, vad innehåller det här? Vilka plaster är det? Är det de här farliga? Väck med skiten.
Och det funkar jättebra. Och det känns bra tycker jag. Alltså själv, jag har tänkt på det här lite tidigare. Va? Men eftersom de lurar oss. Man har faktiskt ett stort provtagningsprojekt. Man har hittat PFAS i jättemånga trädgårdar i Danmark. Mm. Och det beror på att de faktiskt undersöker det här. Gör man samma sak i Sverige. Sen har de en del i och för sig såna här vindsnurrparker omkring sig. Men det var lite grann från ämnet. Jag vill bara nämna det samtidigt. Ja. Intressant. Ja, jag tycker det är intressant. Ja. Så jag vill bara säga så här också, just när du sa att ja, det är ett stort projekt. För det är alltså det är makalöst mycket plast man har, va? Ja. Och framförallt är det vår, alltså verktyg, redskap i kök och sådär, va? Ja. Och det har vi inte ens schampo också. Ja. Det var tvålkräm så att vända på bord. Nu kommer jag inte ihåg exakt, du tror jag Håkan, du kan exakt vad det heter det här, alltså på kemispråk, inte bara PFAS utan polyklorerade eller något liknande, va? Ja. Ja, men jag hittade liksom, som det såg ut som det på baksidan utav vanligt schampo, så här billighetsschampo dessutom, va? Mm. Tycker man så här, det är många som köper. Ja, men det kanske är billigt, men fan, de förgiftar kanske. Alltså, och du tvålar in det varenda jävla dag, det går in i kroppen alltså, ja. Eller schampo, eller kropps, alltså, förstår du vad jag menar? Det här är en fälla som är det duga, ja. Ja, och det jag menar är just den också att det är jättebra att du gör det och fler kan göra det. Och det kommer till här att vi pratade lite innan om vad kan varje enskilda människa göra. Va? Mm. Där har vi ett bra exempel på att man gör förändring och plockar bort det här eländet. Va? Jag vill bara tillägga det. Det är jättebra just den. Alltså, om vi tar plasten bara för att knyta ihop den säcken. Vi går på en livsmedelsbutik, va? Och så handlar man det man behöver. Allting är förpackat i plast. Sen så ska vi när vi kommer till kassan då köpa en plastpåse för 8 kronor därför att vi ska bekämpa plastanvändningen med plastpåseskatt. Det är så skrattretande dumt som man blir tokig, va? Jag menar, allting som du har stoppat i, även om du då köper en tygpåse eller en papperspåse, 90% av allt du får med dig hem är plastförpackat. Falkål och allting. Ja. Det kan vara så här hårda plastförpackningar liksom. Mm. Vi pratar om det här om dagen nämligen, du vet. Alltså det är ju skrattretande. Du vet, nu har man ju, om du köper någon sån här dricka så är det sån här pappsugrör, va? Ja. Vi pratar just om det här att nu har vi tagit bort plastsugrörerna, nu löser vi alla miljöproblem liksom. Nu är det klart. Ja. Den gick ju till och med elda upp, det var ju bra. Ja, jag tänkte på det du sa Håkan, alltså plast, det är inte bara det som ser ut som plast, utan plast finns nästan bokstavligen överallt. Mm. Titta på konservburkarna, tänk man, det är plåt, ja, men de är behandlade på insidan med vilken form av plast vet jag inte, men någon form är det i alla fall. Titta på det som många pappförpackningar, de har ett skikt ovanpå, det ska se glansigt ut, va? Ja. Eller av olika skäl på insidan som är plast. Mm. Och sen har vi de här i Danmark, de är insnöade här på många sätt och vis också, va. Men jag tänker på de här, många pratar om kassar i papper eller återanvända papper. Men jag köper ju ofta apelsiner då, för jag gör min egen juice. De ligger i det här, du vet, de klassiska täta näten. Just det. Ja, och citroner och liknande, va. De ligger i 1 kilos förpackningar med 1 kilo eller apelsiner, 1 eller 2 kilo. Men sen har jag upptäckt att för att komma in där måste man antingen köra in fingrarna och sen bryta isär det här, va? Ja. Då blir det bara brott, va? Men de flesta tar en sax, går in och sen klipper de av det där, va? För att få ett hål, för att få ut apelsinen. Mm. Men sen har jag upptäckt då på mitt köksbord, om jag har öppnat en sån här kasse där, då är det massor av 0,5 millimeter till 1 millimeter långa små plastbitar från nätet. Mm. Det är flätat så, va? Det är så tätt, va? Så det blir massor av sådana brott man typ med saxen som hamnar på, man brukar prata om plast i vattnet, att det förstör fisken äter och så vidare. Och plast är jävligt svårt nedbrytbart i alla fall många av plasterna. Och då pratar man plastpåsar, va, som är stora, de är inte svåra att missa så att säga, va? Men de här små partiklarna, tänk dig alla de som köper de här vaccinerna. Vad gör man då på köksbordet? Jo, man tar en trasa eller en hand och borstar av allt det här. Och sen kör man ner det antingen i papperskorgen, va? Då åker det förmodligen uppeldat. Eller också om man tar en trasa som man sen sköljer ur.
då åker den ner i vattnet. Mm. Då åker ner i reningsverket som hamnar i slammet som sen går ut på åkrarna. Det finns fortfarande kvar, i alla fall i Danmark. Det kanske inte finns i Sverige längre. Det har jag sett i mycket papperspåsar på Willys och Ystad i alla fall, till frukt och sånt. Men sådana här små detaljer missar man ofta. Plast är verkligen, de har infiltrerat jäkligt mycket produkter på ett eller annat vis. Va? Så det är inte lätt att hålla sig borta från det. Ja. Nej, det är sant. Mm. Nej, men så är det ju. Men det handlar ju lite grann om det gamla ordspråket att se ett grand i din annans öga, liksom, men inte bjälken i ditt eget. Va? Det, mm. man fokuserar. Men det handlar ju om att det är politiker som bestämmer. Politiker är inkompetenta på de områden de är tillsatta att, så att säga, fungera i. Oftast har de inte den typen av utbildning, utan de har kommit den andra vägen till makten. Det vill säga via ett ungdomsförbund eller en fackförening. Oftast har de ingen utbildning alls, eller framförallt ingen yrkeserfarenhet att tala om. Så folk från verkligheten brukar vi prata om. Alltså, jag sa en gång så här på Twitter, tror jag det var, där jag har ganska mycket kontakter, att jag lyssnar hellre på en uteliggare än på en politiker. För om jag frågar uteliggaren om en fråga om till exempel plast, så vet uteliggaren betydligt mer än vad makthavarna gör. Ja. Så, jag menar, det, och då börjar det bli absurt, den värld vi lever i på något sätt. Ska vi precis, vem ska man lita på då? Ja, vi har hållit på en halvtimme ungefär, men då kan vi ta en slutrunda här. Ska vi summera upp tankarna här på söndagen? Mm. Jag tycker att vi har redan gjort det lite grann. Det är jätteviktigt att promota nu MediaTrade. Det ser jag som superbra initiativ, och det ligger i tiden att vi samlas under ett paraply. Det behöver inte bara vara ett, det kan vara fler initiativ, vad vet jag, som bara syftar till att vi som liksom tillhör den goda sidan, måste jag ju betrakta oss som, jobbar ihop och drar åt samma håll på olika sätt. Ja, det är viktigt. Och jag tänker också så här, att jag vill tillägga nu på slutorden här lite, som jag sa lite innan här också, det, de människor som sitter där ute som har gett upp hoppet, eller är det ingen idé, eller, och så där. Nej, men inte det, utan kämpa på och sagt, dra ditt strå till stacken. Om alla gör det, inte alla, men om de flesta gör det, eller många gör det, nu ska jag uttrycka sig, så alltså, vi får inte ge upp nu liksom, när vi äntligen vi kan faktiskt göra en förändring här, och vi ska använda verktyg, vi har internet, fantastiskt verktyg och så här, som man kan använda för att nå varandra och sådär, va. Så vi måste försöka och vara inte rädd där ute heller, och vara inte rädd för att lita på din egen intuition eller det du tycker och tänker. Våga stå för det också, ta det steget. Det kan också vara en bra mental träning, va, så man går vidare. Det vill jag verkligen trycka på, nämligen här, de som sitter här ute och kanske som lyssnar på detta och som känner så här, nej, det är ingen idé, va, utan gör någonting, en liten grej bara. Kan vara vad som helst, och vi har varit inne på detta innan, så vi inte ta upp det igen då, va? Så, men det är bara små detaljer, det behöver inte vara superstora heller, va, men alla gör det, va. Så, ja. Ja, precis. Och som du pratade om här, Öystein, om att skicka brev till politiker och detta, och det kan ju göra att, ja, att vi börjar tänka om det här med att skicka soldater liksom till andra länder för att kriga. Ja, om inte annars tänker jag säga att om du skickar ett brev, så kanske det känns gott inom ditt hjärta sen. Mm. Ja, nu har jag gjort någonting, då känner du dig bättre också, va? Rent mentalt. Ska jag ta en sista ord bara kort, försöka kort då. Så är precis som du säger, Lena, för det är inte kört än. Men precis som du också sa, att det går fortare och fortare. Och det går inte fortare och fortare mot ljuset. Det går fortare och fortare mot helvetet, mot mörkret. Och därför så är det så här att alla ni som är pessimister, att det går inte att göra någonting. Jo, det går ju någonting nu, va? Men det är svårare och svårare för varje dag. Det ska erkännas. Så är det. För de tar bort mer och mer av våra fri- och rättigheter. Va? Det är yttrandefriheten, det är rätten till
Att kunna köpa en sak utan att du blir registrerad, vad du gör för någonting, var du befinner dig och vad du köper och så vidare och så vidare. På hela fronten är det så, va? Och lika så med krig, va? De kan driva in hela Europa till en askhög. Det är våra företrädare, va, så kallade. Det här går med en hisklig fart, va? Och det är nu man måste göra någonting, va? Och jag vill kunna titta mig själv i spegeln och säga så här: jag hade i alla fall försökt göra någonting. Mm. Inte, ja, precis. Men om ett, inte för lång stund, eller man säger då, det är inte så lång tid kvar innan, jag ska inte säga innan jorden går under, den risken finns också, i alla fall halva jorden, men innan det inte längre går att göra någonting åt den här saken, den närmar sig med stormsteg. Alltså med andra ord, man tar exempelvis bort rösträtten helt och hållet. Det går med stormsteg åt det, men fortfarande har vi den kvar. Jag sa det lite raljerande, va? Men det är mycket allvar i den konklusionen som jag i alla fall har ställt. Och så att, gör någonting. Alla kan göra någonting, och du behöver inte göra jättestort. Var stolt över dig själv, bara för att du exempelvis, som du säger, Angelica, har skrivit ett brev eller ett mejl till din makthavare, satt upp en lapp, arga lappen mot våra politiker, eller den goda lappen på din ICA-butik, anslagstavla kan man göra också. Tack för att vara med här ikväll, nu jävla. Ja, ni har en annan tidszon där nere i dag. Ja, precis. Ja. För oss, jag säger som kristen, nu är det 3 på natten, man. Nej, men det är jättetrevligt att vara med på, och Håkan också såklart. Vi träffar ju varandra här på i det här mediet då, varje dag. Så att, men ändå, det är jättetrevligt att vara med er, Lennart och Angelica. Verkligen kul, och lycka till med era kanaler, inte minst med er trade. Ja, tack så jättemycket, Justen, och tack Håkan också. Det har varit jättetrevligt här igen. Ja. Så att det här kommer vi göra om längre fram här. Ja. Absolut. Ja, tack så jättemycket, Justen och Håkan. Tack själva, och tack publiken. Jag vet att det är många som kommer att titta på det här, så att det blir jätteskoj. Då säger vi det. Tusen tack för idag, så får ni ha en fantastisk dag allihopa. Och, hoppas att allt är ljust egentligen, om man bara lyckas hitta ljuset. Så att vi kör på. Ha det gott alla då, så säger vi hej då. Ja, tack. Hej då. Hej då.